Bonjour, bonsoir. Ndenge tolobaki ke tokolakisa bino makambo ezokosalama na Sweda boye lelo toza kati ya Volvo na Bilia. Alors toza wana ndeko na biso Sedwa. Ye bongo komone olofa ko loba mingi pona voiture ya sika ya Jeep comme nango Volvo. Hej Olof. Hej, Olof Reneby heter jag, jobbar som säljare här på Bilia i Nacka. Ska presentera nya Volvo XC90 för er. Okej, tack så mycket. Den är ny, vad är för årsmodell den är ny Volvo? Det är en 2017 som vi har och den kom från 2016 som första modellår. Och det är 2017 vi säljer nu, så det är helt ny. Den skiljer sig helt och hållet från den gamla XC90 också. Yango balobike Volvo yango eza 2017. Eza ya sika penza na sachet nango, donc eza na différent na ba Volvo mususu otikali ko ya me kala mingi te photo landa biso totala mécanisme nango eza nene prestanda nango eza nene na kati ya Volvo oyo. Ok, varsågod vi kommer med mig för följa oss. Bolanda biso to continue. Wow, det var jättesnyggt. Ja. Ni ser för tiden att nästan nya bilar de är lika design eller det finns inte så mycket skillnader mellan de nya med även andra märken också. Vad tycker du? Det tycker jag inte stämmer. I det här fallet så den här har verkligen slagit de flesta rekorden och nästan alla tester har den fått. Euro NCAP som testar alla bilar enligt europeisk standard. De har konstaterat att det här är den säkraste bil de någonsin har testat alla kategorier. Så just nu finns det ingen säkrare bil på marknaden. Vem kan bekräfta att den är säkraste bilen av alla bilar som Jeep? Euro NCAP är det stora säkerhetsorganet i hela Europa som alla bilar säkerhetstestas igenom. Där man får ett antal stjärnor och där 4 eller 5 stjärnor är de högsta. Och den här har fått 5 stjärnor och med alla tillägg så är det ingen som har fått så bra betyg som den här. D'après l'estimation nango balbiza na 4 et 5 étoiles. 5 étoiles la sina ba prestanda nyonso ekoki donc ba sécurité makambo nyonso ekoki. Mais kan man testa den i Afrika till exempel där jag kommer ifrån i Giga i Stena i öknen. Absolut. Den har ju, jag kan visa här i att man går att höja chassit så att när man åker i högre i terräng så kan man välja att ställa in bilen så att den ska vara i offroad-läge. Då höjer den alla, hela bilen höjer sig överallt så att man kan åka i offroad och den klarar stabilitet och lägger sig i rätt varvtal och är väldigt bra i sådana lägen i terräng. Donc lobike voiture oyo ezana prestana ke afini bouton moko kuna voiture ezana na bangombe ezana ba poto ekotombwama ekomi penza 4x4 et que pendant na niveau moko ya likolo quoi yo tente froga den ni pruva den i Afrika till exempel den yo vita te defense många terrain som man kan prova ani prova de här som bekräftar att den här går inte att fastna i Giga i Safari. Ja, men det görs ju tester i alla länder utifrån vilken marknad de ska anpassas. Och den här ska ju funka både i stad och den ska funka även i hårdare terräng. Och det är just därför man har den här luftfjädringen så du kan höja och sänka. Man lägger mycket kraft vid att den ska ha en låg förbrukning men även bra prestanda och du kan välja mellan flera motorer, både diesel och bensin och hybrid, så du har el och bensin. Så du har en elmotor och kan köra väldigt tyst med den och spara bränsle. Eller dieselmotorn också. Ja, alobi bongo ke voiture oyo Jeep oyo ezali na ba prestanda belé donc eza en diesel, eza na essence, eza na hybride, mususu eza na éthanol. Fiso que c'est éthanol te. Mais a confirmé qu'ils allaient voiture moko oyo ils allaient penza durable et ko sala ba terrain nyonso ezala na Afrique ezala na Europe awa ezala na Asie ma pa terrain nyonso ba testa kiango ezape bien. OK, kan vi tita lite inne visa oss Absolut. Bilen är ju 7-sits, så 2 platser fram, 3 i mitten. Voiture är en 7 platser assise. Det går ju att justera lätt så man kan dra fram och så kan man hoppa in där. Och de där platserna går att fälla upp också.
Så antingen har man bagageutrymmet. Där kan man filma in som man ser. Yo ezana 7 places assises, donc soza na famille mobimba binoto papa mama na bana na ba cousine nyonso to bozwi place. Ke bagage kan man ha to många resväska en 8 till 9 väskor beroende på storlek på awa ezali na capacité ya kozwa 9 ou bien 8 sacs de voyage. Donc vraiment ezali sembra facile pona ko lalisango pe pona ko telemisango. Och bakluckan är också elektrisk, det är lätt att stänga. Ok. Med foten under. Porte à simape ezali na capacité ya kokangango na automatique, donc à partir ya kaka ya pédale kuna oza kokangango sans que obima libanda okanga kwa. Där inne då? Jag har sett dem på andra sidan. Okej, jag vill sitta bak om man vill filma. Okej. Vi sitter här och... Wow! Man drar fram den så drar man så. Så. Och så kan man dra upp den också. Höja den där. Ouais. Okej. Jag ser att den är automat. Ezali voiture moko ezali automatique. Automat i standard. Man startar genom att vrida på den här knappen där. Och drive mode är den där du ställer in inställningarna om man vill ha offroad eller komfortläge beroende på vad man ska köra i. Sen har du även, man styr den ungefär som en iPad här, så den är väldigt lätt. Man drar bara med fingrarna. När du ska parkera kan man se kamera, så har du kamera både bak och du kan se framkamera. Du kan se bakkamera och du kan se ovanifrån. Nu dörrarna öppna, så därför är det svart där, och så ser du runt om man stänger igen dörrarna. Okej, nu jag ser att meny på svenska finns på, man kan ändra på det engelska, finns, franska och andra språk. Jajamän, det finns flera här. Går man in och ställer in på inställningarna här. Dels kan du ställa in på displayen vilket språk du vill ha. Donc il y a les tableaux de bord qu'on installe en langue nyonso, français, chinois, anglais, allemand, tout japonais. Na français quand tu es pour France que hein. Ah, tu as un menu à français. Ils en étaient iPad, ils en étaient vraiment très digital. De här går att montera så att de kan ha en egen klimatanläggning och reglera temperaturerna där bak. Även 3D-sätesraden längst bak kan få egen temperaturkontroll. Man har taklucka, panoramatak. Det går även att stänga igen takluckan så man drar igen. Det går ju att få tonade rutor och de här solskydden som man kan dra upp också. Vraiment, alobi vraiment na ba condition na biso ya Afrique, donc ko cha climatisation et na ba chambre nyonso to na ba coin nyonso to, donc inquiétude des athées. Alors pe ezali na capot na to eza ouvrant fourchette à professora vivement sa chaîne à huelva ho de fonka. OK, no yo be taxomike bongo biso mokuna no tozo kende ko mekango penza to yeba vraiment est-ce que voiture oyo est-ce que comme en Afrique c'est qu'en Afrique est-ce que kiko hein tala ba poto Afrique na netoza nango pona ko fongola kapo OK na ligne oyo flèche oyo après au finir wa au fongoli taxomike wolof toza kala mingi te ko kota na autoroute. Parce que quand on met na terrain, na moni que zo parquer bien zo zonga ciment, faut to continuer penza ngona autoroute total penza soki za na capacité penza ya ko kimata 120 km/h. Alors bolanda biso to zongo autoroute quoi.